Nu i veckan avslutades inspelningen av den holländska serie som under projektets gång gått under arbetsnamnet Crime Masters. Under 4 veckor har inspelningen av morddramat pågått på olika platser här i Västra Mälardalen. Nu har serien som omfattar sammanlagt 8 delar fått sitt riktiga namn, Kronvittnet, och kommer att sändas i holländsk TV under hösten med start 15 oktober. Ja, det har varit många olika tagningar och även en del actionscener som har utspelat sig här i regionen den gångna månaden. Och det holländska teamet under ledning av producenten Geraldine Smink och regissören Sebastian Franke är mycket nöjda när de summerar produktionen. The best thing to say about it is that I told last night to our chief editor, maybe we should go another time to shopping in Arboga. We should keep that in our mind because it went so well and we had such a good cooperation and such a nice location and it's big enough to come back for another series. So initially we wanted to go everywhere to another area and then we thought we should keep it in mind because if the series is a success and we get a chance to make it again, why not going to the same place? Because it's a very efficient way to do the production and there's so much more to discover here that that I'm not saying that we can do it, but we really want to consider it. It went really, really, really well. I've been here for like 4 weeks now. I'm going home tomorrow, but I'm really, really satisfied. First we did the first part and went really well, and then the other crew came and also did really well, but it was hard work. Maybe you can see a little bit in my eyes, but it's finished and everybody's really, really satisfied. Ja, Kronvittnet är en form av drama-reality-serie där ett antal tävlande ska lösa ett mordfall. Och under seriens gång kommer de tävlande att successivt åka ur utifrån en kunskapsbaserad utslagning. Inför det sista avsnittet återstår 3 tävlande varav en kommer att stå som vinnare. Tiden här i Sverige har gett starka personliga minnen. In general is it that I love it to be here because when you get the trust from people that work with you, maybe it's Scandinavian, but you get the keys, you get entrance to any nice location, people are so willing to help. And I think that's really a nice Scandinavian or maybe shopping or maybe Swedish way of dealing with each other. And that's what I want to bring home, that actually everything is possible. If you just explain to people what you do and you cooperate together, then you have the same purpose. And then that's actually, and then you can anything. It's not like in the big city that you have to lock your car and you have to be careful for anything. No, you just involve people and you have a good time. Onsdagens tagningar då en actionscen spelades in på Mälaren med ett stort antal kameror och drönare är ett minne som Sebastian kommer att bära med sig från den här produktionen. With 2 boats following each other and followed by a drone and at least we had good weather. So that was really nice and we had some really really nice shots of the boats on the lakes even with drones and a lot of cameras. So really really nice. Yeah. Men inspelningar av den här karaktären med många olika platser, många personer inblandade och mycket teknik under ett högt tempo. För förstås även med sig utmaningar. The biggest challenge is because we work with contestants that they're happy and that everybody's happy. So that's my biggest challenge, to keep everybody satisfied and not work them over, that they can't move anymore. But everybody had a smile on his face yesterday and we're really satisfied, so then I'm satisfied also. The biggest challenge is the technical stuff, because we do things and we have investigations that need some technical preparation. And of course, in the end, there's always a ghost that makes something go wrong and then you don't have a lot of time. And you don't want the contestants to realize that they are in a television show. They are really thinking that they are solving the crime in shopping. That's their mission. So you don't want to bother them with any waiting time or with any strange thing that's not arranged. So the biggest challenge is to keep them in the bubble of being in the crime scene. And we managed, but at night sometimes it was quite stressful. Rickard Molin har varit den svenska spindeln i nätet, tillika svensk exekutiv producent. Och det går inte att ta miste på att han är nöjd. Alltså det är helt sjukt så bra det har funkat. Allting har verkligen gått enligt plan. Vi hade, sista tävlingen vi gjorde, eller sista momentet vi gjorde, då fick vi plötsligt bensinstopp på alla båtarna samtidigt som vi hade 3 båtar. Så vi var snabbt tvungna att få fram 100 liter ny bensin till Kungsör. Och det var väl som att köra omkring med en bensinbomb i bilen ungefär. Men det gick bra. Vi hann fram i tid också.
ungefär 4,500 produktionstimmar under 11 inspelningsdagar, fördelat på cirka 30 personer, har landat i uppskattningsvis 15 terabyte filmmaterial som nu ska redigeras hemma i Holland. Det är ju andra året för mig, så jag kände ju de flesta, kanske 70% av teamet kände jag sedan förra året. Så det var ett kärt återseende och man märker verkligen att det, i år var vi ännu bättre intrimmade och kunde verkligen få saker och ting gjort mycket, mycket effektivare också. Alla vet exakt vad de ska göra. Det är helt otroligt att se vad duktiga de är. Vad är då Rickards bestående minne från tiden här i Västra Mälardalen? Ja, det finns ju mycket som har hänt, men kanske när vi skulle spränga den här bilen mitt i city och polisen efter 4 månader äntligen gav med sig och sa att okej, kör igång. Och sen så visade det sig att exakt samma tid vi skulle spränga så visade det sig att det var någon sån här huligandemonstration inne i Köping. Och insatschefen var väl inte riktigt så imponerad av att vi skulle spränga en bil just då. Men gav tillstånd och vi drog av den där bomben och det funkade jättebra.